Tjako! Ja, hejsan Matte. Vart är vi på väg just nu? Vi är till Skara Sommarland och klockan är 6:11. Vad ska vi göra där? Vi ska... Vad ska vi göra? Aktiviteter och ha roligt. Vi ska åka rutschkanor. Hallå, det är mitt uttalande. Ja, vi ska, som Virgin sa, men jag ska göra mer lite detaljerat. Vi ska ha mycket roligare än vad hon sa. Som sagt. Visa här. West Coast niggas. Varför TV? Första gången Skara. Efter 4 timmar. Skara lite av kameran. Valla, du filmar halva. Nu kör TV-gänget, hela gänget. Det är bara ett jävla barn. Här är hela TV-gänget. Nu ska de köra full fart. Jag vet inte, jag behöver så här lite till. De låter mig inte åka. Superhjältarna. Gud, jag blir fett arg, valla. Sin lycka. Kom igen, Sandro. Ja, först. Andra. Nej. En gång till. Ja, det var bara 2 kast. Var han med 20? Laddas. Tjejer, var det kul? Blev ni blöta? Ja, jätteblöta. Ska ni köra en gång till? Ja, den där känslan. Kors, mungen här. Jag har hamnit. Jag har bajsat. Hej, hej! Vad tycker du om dagen? Jättekul. Det var det kul? Jättekul. Ja. Filmen är strumpor. Vad som var roligast då? Go-kart. Fast vi ska åka vattenskidor. Petra, vad händer med det? Går ni nu? Nej, vi går ner efter go-kart. Ja, go-kart. Om du har tålamod. Ja, vi går ner till go-karten. Ja, det gör vi. Sen går vi till.